Det var en handlare som skällde ut mig efter noter och sa att det där är omöjligt, det ska du inte hålla på med. Jaha, sa jag. Ett år senare så hade vi en registrerad motorcykel. Jag heter Andreas Byström och jag driver företaget Brutal Teknik som tillverkar bandsatser till endurohojar. Det var ju många som tyckte att vi inte skulle hålla på eftersom de var olagliga. Det är ju väldiga skriverier nu mer också kring friåkningen i Sverige. Och om man då åker runt med olagliga fordon så får man ju ännu mer uppmärksamhet kring det. Så vi bokar helt sonika en tid på en registreringsbesiktning och så får vi dit med en snowbike. Och jag kan säga att killen på bilprovningen var allt annat än positiv. Tills vi tog fram våran liksom papperslunta med all dokumentation. Då insåg väl han att ja, vi gör väl det här då. Skyller själv. Trafikverket var inblandat och försöka övertyga och hitta rätt person som vågar ta beslutet att det här är en snöskoter. Och det är den här liksom, det är de här kraven som ska uppfyllas. När vi väl fick reda på vilka krav som ska uppfyllas, då var vi bara pang, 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 pang. Här är dokumentation. Och då var det inget snack om saken, då var det bara att köra sen. Ja, jag skulle säga att det är den triggande faktorn, tror jag, att folk säger att det går inte. Jag har något eget tänk och vill framåt. Medan många kanske fegar lite för mycket och bromsar.